Hej och välkomna än en gång. Jag heter alltså Andreas Bergström. Jag är vice vd på den gröna och liberala tankesmedjan Fores och jag ska moderera detta seminarium som heter Snart kommer Tyskland ännu närmare Sverige. Hur påverkas transporterna? Vi kommer hålla på i en timme och det är Region Skåne som är arrangör av detta. De vi kommer att ha med oss idag är Christer Fritzson som är vd på SJ och som kommer inleda med ett visionärt inlägg om vart transporterna kan vara på väg. Följt av Ted Söderholm, vd på Green Cargo som följer upp ur ett godsperspektiv. Sen kommer vi ha ett inhopp som inte finns i programmet och det är Elin Gustafsson som sitter för Socialdemokraterna i trafikutskottet som helt enkelt råkade gå förbi och vi vill jättegärna ha en nationell politiker som håller på med frågorna. Så är vi mycket glada för att kunna få ett kort inhopp. Därefter kommer vi ha Anna Jänke som är regionråd och ordförande i regionala utvecklingsnämnden för Moderaterna i Region Skåne och Yvonne Augustin som är regionråd och andre vice ordförande i regionala utvecklingsnämnden sitter för Socialdemokraterna i Region Skåne. Och så kommer vi ha ett panelsamtal på slutet. Det som är själva anledningen till det här är att det sker en större förändring. Jag kommer precis från ett annat seminarium där man i andra delar av landet också pratar om samma sak, nämligen Fehmarn Bält-förbindelsen. Och det är ju för er som har åkt söderut någon gång så är det ju idag en färja mellan Röby och Puttgarten. Och där kommer man att bygga världens längsta kombinerade tåg- och vägtunnel. Den är 18 kilometer lång och den kommer korta restiderna med ungefär en timme. Så att det är ju dels den kötid som ofta blir där vid färjan och dels själva restiden på färjan som då blir radikalt mycket kortare. Som det ser ut nu så är nästan allting klart inför byggstart i höst. Och då ska det bli klart 2028. Och om det här då påverkar flödena från Hamburg och upp genom Danmark, upp via Öresundsbron och så upp vidare, pratar man också då om ytterligare förbättrade förbindelser mellan Göteborg och Oslo. Så att man pratar om liksom att förbättra hela stråket från Oslo ner till Hamburg och sen vidare till kontinenten. Då kan det alltså bli betydligt mer både godstrafik och persontrafik längs med det här stråket. Och ska man förbereda sig för det, att det här kommer ske 2028, ja då brinner det ju knutarna. För att planera och genomföra stora infrastruktursatsningar, det tar ju ofta över ett decennium. Så att det är ju mycket av det som behöver ske måste redan vara igång nu. Så det här är grundförutsättningen för det här samtalet, att det kommer ske en förändring och hur ska man hantera den? Ur ett skånskt perspektiv då, förstås. Den som alltså ska få börja är Christer Fritzson, vd på SJ. Jag kommer sitta här och säga till dig när din tid börjar bli ute. Bra, tack så mycket. Hej, jag heter Christer Fritzson och är vd på SJ. Jag tänkte bara inledningsvis ge några reflektioner runt omkring trafiken ner mot Malmö, Köpenhamn och det som kommer hända i samband med att Fehmarn Bält öppnar. Ska vi se vilka jag trycker här då. Är det där? Ja. Jättekort. Så här ser det ut idag. Detta är vad vi gör när vi kör våra tåg idag. Vi kör Malmö, Köpenhamn, Stockholm och vi kör också Malmö, Köpenhamn, Göteborg. Och det gör vi på vinterhalvåret eller på sommarhalvåret. Vi har ungefär 15 avgångar med våra tåg och från Stockholm och vi har cirka 8 avgångar från Göteborg. Så detta är ju liksom den trafiken som går ner mot Malmö och vidare ner mot Köpenhamn. Och här ser vi naturligtvis enorma möjligheter med den expansionen som finns nu eller kommer att finnas i Köpenhamnsområdet. Jag måste kolla så det är rätt bild bara. Så ni ser ju att när vi tittar på det här och den statistiken som finns så ser vi att det är denna regionen som kommer öka kraftigast de närmaste åren. Och den ser vi ju otroligt positivt. Mycket av det kommer ju utifrån den infrastruktur och den förändring som kommer ske nu i samband med att vi får Fehmarn Bält som öppnar upp. Det är så här vi ser det. Om man tittar idag innan vi har Fehmarn Bält så är egentligen Stockholm navet för all trafik som går ut i Sverige. Det går från Stockholm, går det söderut, det går västerut och går söderut. Så det är navet. Vi pratar mycket om olika nav. Vi pratar om nationella nav.
regionala nav, men vi kommer nu se att det kommer bli internationella nav. Så vi tror faktiskt att navet i Sverige kommer flytta ner till Köpenhamn. Och varför vi tror det? Jo, det är ju för att vi kommer att få en enormt stor marknad som öppnar upp sig i samband med att vi får Fehmarn Bält. Dels har vi naturligtvis Berlin och Hamburg som vi når på en rimlig tid. Vi kommer nå Hamburg på från Köpenhamn på cirka 2,5 timme i samband med att tunneln öppnar upp. Men vi kommer också nå mycket längre in i Danmark. Vi har en ambition att redan nu se om vi kan köra till Odense, att vi kan köra till Åhus. Därför det finns stora marknader som vi ser att vi kan täcka in och vi kan stimulera resandet över gränserna och skapa då en helt ny region i samband med att vi kan bygga mer trafik runt omkring Köpenhamn. Så det är kanske inte jätteroligt om man tittar från ett perspektiv i Stockholm att navet kommer flytta ner till Köpenhamn. Men jag hoppas att det inte kommer bli så, därför jag hoppas att vi kommer att ha höghastighetståg. Då kommer vi kunna knyta ihop Stockholm, Göteborg, Malmö, Köpenhamn i en region. Och då kommer vi få en arbetsmarknadsregion. Idag ska vi inte konkurrera mellan Stockholm, Göteborg och Malmö utifrån arbetsmarknadsregion eller regioner. Vi ska konkurrera med kanske Berlin, Manchester och andra stora europeiska arbetsmarknadsregioner. Därför måste vi ha en infrastruktur som håller ihop det här. Annars kommer vi tappa konkurrenskraft i Sverige och vi riskerar att internationella stora bolag eller även svenska stora bolag flyttar utomlands. Därför det är en stor efterfrågan på kompetens och resurser. Och om vi kan ha en längre arbetspendling med snabbare tåg så finns det större möjligheter för alla bolag att hitta rätt kompetens. Det är framtidens stora fråga och det är framtidens stora konkurrensfråga. Det gjordes en undersökning i Öresundsregionen som har absolut den bästa pendlingsmöjligheterna. Då säger företagen i den här regionen att 3 av 4 företag säger att de inte hittar tillräckligt mycket kompetens eller resurser trots att de har en väldigt bra möjlighet att arbetspendla. Så det finns stora behov av att kunna förbättra det. Hur ser tiden ut? Har jag några minuter kvar? 1,5. Bra. Då ska jag vara jättesnabb. Det här ser vi liksom den ökningen kortsiktigt. Vi uppgraderar och upprustar våra X2-er. Vi kommer kunna få fler X2-er i trafik nu från och med december och de kommer ta mer kapacitet. Sen köper vi nya snabbtåg. Vi kommer köpa ungefär 30 snabbtåg. Alla de här tågen kommer kunna gå över till Köpenhamn. Idag har vi bara 12 X2-er som kan köra över till Köpenhamn. I framtiden kommer hela vår snabbtågsflotta kunna köra över till Köpenhamn. Och det kommer vara 70 fordon cirka. Då kommer vi kunna köra från Göteborg över till Köpenhamn och från Stockholm över till Köpenhamn. Så det är en jätteviktig del. Och sen hoppas vi på höghastighetståg naturligtvis. Men ni nu då som bor i Malmöregionen så finns det vissa utmaningar. Det är inte helt enkelt att köra in i Danmark. Och här behöver vi hjälpas åt för att verkligen kunna överbrygga de här problemen och naturligtvis att det skapar kostnader. Elektrifiering är en del. Och det är en ganska stor kostnad för oss i våra... Tack. Här var det många grejer. Dit ska jag. Nu ser ni vad jag pratar om också. Tack. Elektrifiering, stor kostnad. Och det är ju hela Europa när det öppnas upp så är det en fråga. ERTMS är en jättefråga för oss att kunna hantera och koordinera med Danmark för att vi ska veta när vi ska investera i det i våra fordon. Vi pratar inte om några miljoner. För våran hela flotta pratar vi om 500 miljoner att investera i ERTMS. Det är gigantiska pengar. Tilldelningsreglerna också, alltså att kunna få köra i Köpenhamn är problematiskt, eller i Danmark. Vi måste få möjlighet att kunna köra längre in i Danmark. Vi måste kunna få tillgång till att stanna i Köpenhamn på centralstationen med våra tåg. Och den är inte tydlig. Avreglering i Europa ska ju vara klar 2020. Men då finns det dispens till 2028. Och Danmark, vad jag vet nu, har gett DSB licens att köra till 2025. Och det kan ställa till problem.
Så här finns det, tror jag, en stor vikt av att region och politiker trycker på för att vi ska kunna få den här effekten som vi ser är möjlig. Tack. Tack så mycket. Innan du går av scenen, du kanske ska förklara vad ERTMS som kostar 500 miljoner är för någonting. Ja, det är det europeiska signalsystemet. Ett nytt signalsystem som man ska implementera i hela Europa för att underlätta just gränsöverskridande trafik. Och det är stora kostnader på det. Jag tror man pratar om i Sverige att implementera ERTMS i Trafikverket är 30 miljarder. Mm. Tack så mycket. Kan ni tänka er Europa? Japp. Bra. En bra första inledning om vad det här handlar om. Jag tror att om man klickar sig framåt här så kommer det komma någonting nytt här. Bra. Då är det nämligen Ted Söderholm som är vd för Green Cargo som ska dra ett par bilder och måla upp vad det här innebär för godstrafiken. Välkommen hit, Ted. Tack snälla. Tack. Ja, det var ju bussigt också. Ted Söderholm heter jag och är hyggligt ny vd på Green Cargo. Jag tillträdde för knappt 6 månader sedan på söndag, är det 6 månader. Och helt ny i branschen faktiskt. Och jag ska absolut inte kalla det Ted-effekten, det känns lite tidigt. Men det känns oerhört spännande att komma in i järnvägsbranschen precis när det händer så mycket. Och i alla fall som jag har fått det förklarat för mig så är det ju för första gången på väldigt, väldigt länge som det känns som att ganska många spelare i den här viktiga kedjan är ensade. Vi har liksom politiken, vi har näringslivet, vi har operatörerna och alla liksom ser tåget som en oerhört viktig pusselbit. Och det är ju fantastiskt tycker jag då. Så det känns som ett liksom väldigt bra tillfälle att komma in. Och tittar man på Green Cargo så är det ett företag då som har ungefär 50% marknadsandel i Sverige. Vi är en godsoperatör med en lokflotta på ungefär 360 lok och ungefär 5000 egna vagnar. Den absoluta majoriteten av våran trafik genomförs med privata vagnar eller inhyrda vagnar. Så att liksom antalet som vi transporterar är ju mångdubbelt de här 5000 då. Cirka 1800 anställda och omsätter ungefär 4,2 miljarder förra året. Och för oss, jag tänkte på det när jag kom in här i Öresundshuset, så står det liksom att Öresundsregionen är Sveriges viktigaste länk till världen. Och jag kan absolut bekräfta att för Green Cargo så är det definitivt så. Vi har en ohygglig massa företag i Sverige som är helt beroende av en fungerande import och export. Om ungefär 400 avgångar varje dygn så känner jag mig liksom väldigt, väldigt stolt över att vara en viktig del i att faktiskt få svensk basindustri att fungera. Godstrafiken kommer ju ganska ofta lite grann i skymundan. Alla kan på något sätt relatera till att åka tåg, att pendla, att förflytta sig. Rätt så få faktiskt, alldeles för få tycker jag, har egen erfarenhet av vad det handlar om när det gäller godstrafik. Och vi trafikerar ju anläggningen och systemet i princip liksom kväll och nattetid. Det är då som vi är som mest aktiva och förflyttar då ohyggliga mängder gods för att svenska företag ska kunna konkurrera. Vi jobbar liksom på flera fronter kan man säga. Dels har vi ett nationellt vagnslastsystem. Det är som ett nätverk. Tänk er nästan lite som en tunnelbana med en massa stationer där vi binder samman taxipunkter och kan liksom trickla vagnar genom vårt system så att man kan köpa liksom del av eller en hel vagn och få den från A till B. Sen jobbar vi ju såklart också internationellt. Ungefär en fjärdedel av vår totala volym eller omsättning, det spelar liksom ingen riktig roll hur man mäter den, den är internationell. Och då är det ju såklart oerhört viktigt att vi operatörer och liksom hela infrastrukturen som är relaterad till att få det här att fungera också är kittad till att koppla ihop oss med resten av världen. Vi hade ett seminarium här på morgonen där infrastrukturministern, GD för Trafikverket var med och pratade. Jag och Christer var också där.
Och då pratade vi mycket om liksom systemeffekt, att vi behöver liksom tänka stort, vi behöver tänka över län och kommungränser när vi ska försöka få till den här fantastiska resan då inom Sverige. Men här blir det ju ganska tydligt också att väldigt snabbt behöver vi liksom kroka arm och jacka ihop oss även med andra länder och andra länders infrastrukturhållare. Signalsystem som sagt, ERTMS, det här är liksom stora frågor men som inte liksom kommer kunna att fungera om vi liksom springer i olika riktningar här, utan det kommer bli väldigt, väldigt viktigt att vi alla är ensade så att vi får ett pussel med bitar som passar då. Tittar vi liksom utåt då, utifrån ett godsperspektiv, så är det ju oerhört spännande med Fehmarn Bält-förbindelsen. Och vi ser ju med spänning fram emot att se hur det här projektet fortlöper. Nu har man ju liksom precis bokstavligt talat kommit igång och satt liksom spaden i marken, eller drar igång här nu då. Och vi börjar redan nu att planera för vad det här innebär för oss. Vi har sedan ungefär ett år tillbaka egen kapabilitet att köra i Danmark som godsoperatör. Vi har svenska förare som har dansk trafiklicens. Innebär att man behöver lära sig danska. Det är inte liksom det stora problemet. Men däremot också finns det tekniska begränsningar. Det är ju tvåströmslok. Danmark kör på en annan frekvens. Så det finns en del såna här tekniska barriärer. Man behöver ha trafiktillstånd såklart. Och vi ser ju tydligt att liksom bara genom att skaffa oss den här möjligheten så har vi kunnat öppna upp en klart mer flexibel med våra mått mätt och affär till att hjälpa svenska företag att komma ut och in ur Sverige. Med Fehmarn Bält så öppnas ju liksom nästa spännande låda. Det vill säga, kan vi förflytta våra liksom virtuella gränser hela vägen ner till Tyskland? Skulle Green Cargo kunna vara en svensk tågdragare som går hela vägen ner till Hamburg, till Marsen? Och det är klart att då öppnas ju en helt annan typ av möjligheter upp också. Så att vi är oerhört... vi ser på det här med stor spänning, måste jag säga. Och den här regionen är ju rent geografiskt oerhört viktig för oss, såklart. Jag vet att järnvägsgruppen på KTH till exempel har ju räknat fram att var 15 sekund så kommer en lastbil in eller ut ur Skåne på väg från eller till kontinenten. Skulle kunna ersättas av ett godståg var 40:e minut. Så med tanke på att liksom Skåne är ett mycket uppodlat liksom område, viktigt för svensk liksom livsmedelsindustri. Samtidigt också då som Malmö som stad är liksom ganska kondenserat och litet. Ja, men då är ett yteffektivt alternativ som järnvägen är oerhört viktigt och väldigt smakfullt sätt att binda samman Sverige med kontinenten. Tack. Tack så mycket, Ted. Ja, då kommer alltså dagens lilla överraskning. Bonus, kan man säga. Jättetrevligt att ha Elin Gustafsson här från Socialdemokraterna som sitter i trafikutskottet, och du är dessutom från Skåne, Lund. Ja, precis. Ja, men det är ju såklart väldigt roligt att som ledamot i riksdagens trafikutskott och dessutom då från Lund och Skåne få vara med och arbeta med just trafik- och infrastrukturfrågor i en tid där vi har en regering som verkligen gör de största satsningarna i modern tid på infrastruktur. Och där är det ju viktigt, utifrån vad vi har hört här nu från Green Cargo och SJ, de satsningar som görs på att öka tågresande ut i Europa och för att faktiskt knyta ihop också och se värdet av vikten av Öresundsregionens fortsatta utveckling. Men där ser vi ju också att förutom de satsningarna på tåg och som vi hörde från SJ här, så kommer vi ju också behöva fler fasta förbindelser över Öresund. Det är viktigt att vi faktiskt ger förutsättningar för Öresundsregionen att fortsätta utvecklas. Så jag kommer delta i ett seminarium här senare vid 15:30 där vi just kommer fokusera på gränshinder som är arrangerat bland annat av Greater Copenhagen. Så att det får ni gärna återkomma till. Men vi ser verkligen från den nationella nivån att det är viktigt att vi måste satsa generellt på många olika delar av infrastruktur för att knyta ihop Öresundsregionen och för att öka vägarna ut i Europa. Och där är fler fasta förbindelser, och då särskilt med hänsyn till en HH-förbindelse, väldigt, väldigt viktig och någonting som vi ser att vi kommer behöva arbeta och skynda på. För det är nödvändigt för att vi ska kunna få en ännu mer fungerande och stärkt Öresundsregion. Och mycket har redan sagts här från både SJ och Green Cargo om just värdet av det. Så jag vill väl bara från den nationella nivån just trycka på det, att det är viktigt att vi
i den omställningen som nu sker, där vi satsar mer än någonsin på infrastruktur, så är det här väldigt viktigt. Och i framtiden kommer vi behöva många fler förbindelser, men det här är jätteviktigt för att regionen ska fortsätta utvecklas. Mm. Tack. Christer lyfter ju också höghastighetsjärnväg. Och det ligger ju väldigt långt fram i planen som det ser ut nu, att det kommer påbörjas i slutet av den här 12-årsplanen och sen bli klart betydligt längre fram. Hur ser du på det? Vart kan det finnas förhoppningar om att det här kan gå snabbare? Absolut. Frågan om höghastighetståg är såklart otroligt viktigt. Och framförallt skulle jag vilja säga att vi behöver mer kapacitet på järnvägen för att vi ska kunna ställa om till ett hållbart samhälle. Så, och tyckte SJ gav väldigt tydligt uttryck för det. Vi behöver mer kapacitet, vi behöver upprusta och vi behöver mer kapacitet på våra stambanor. Så det handlar ju verkligen om att investera mer i järnväg, och höghastighetstågen behövs verkligen och är en viktig länk för att vi ska kunna knyta ihop resten av Sverige ner mot södra delen av Sverige och ut i Europa. Så höghastighetstågen är en väldigt prioriterad fråga och som vi hoppas kunna realisera så snart som möjligt. Mm. Tack så mycket. Då vill jag be Anna Jänke och Yvonne Augustin att komma upp. Anna Jänke är då alltså regionråd och ordförande i regionala utvecklingsnämnden i Region Skåne och är för Moderaterna. Yvonne Augustin, regionråd och andre vice ordförande i regionala utvecklingsnämnden för Socialdemokraterna i Region Skåne. Och jag har bett Anna att börja och så får du ta några minuter om vad ni tänker. Och det är ju, vi har redan varit inne på några av de sakerna som jag vet att ni gärna vill ha. Och sen så får helt enkelt Yvonne komplettera, för jag har fått till sig att ni kommer inte ha så mycket konflikt här. Det blir mer komplement. Ja. Mm, men tack för det. Och i de här frågorna vi ska lyfta Skånes bästa så har vi bestämt att vi ska kroka arm och verkligen jobba tillsammans. Vi vill bara börja med att berätta kort. Alltså Skåne är ju fantastiskt på så många sätt. Och vi har hört både Christer och Ted prata om vikten av att knyta samman olika delar av Sverige. Men funkar inte det i Skåne, då kommer vi aldrig kunna göra det. För en kedja är ju aldrig starkare än en svagare länk. Och jag tänker också, vi har ju nära till Danmark möjligheter med större arbetsmarknader och så vidare. Internationella flygplatser och många olika lärosäten. Och vi har företag som knackar på dörren för att etablera sig i Skåne. Men som vi hörde också så är vi också porten in till Sverige. 70% av all transit, alla lastbilar går genom Skåne. 70%. Det medför väldigt stora belastningar på våra vägar. E6, E65, E22. Och det brinner i knutarna om det ska göra så att vi gör, om vi ska kunna lyfta de här, om vi ska kunna klara de här flaskhalsarna. Det är inte imorgon vi behöver börja, utan vi skulle behövt börja igår med tanke på vilka ledtid det tar. Och det tänker jag också, de flaskhalsarna som vi är helt överens om politiskt Skåne, det är Västkustbanan. Den skulle ha byggt för decennier sedan. Det är pinsamt att inte det är klart. Det är stambanan mellan Hässleholm och Malmö. Det är jätteviktigt för skåningarna. Det är Skånebanan mellan Kristianstad och Helsingborg. Det är jätteviktigt. Vi har alla våra hamnar som är extremt belastade med lastbilstrafiken och vägarna runt omkring där. Hur ska vi lösa det? Vi hörde här Ted som pratar om att flytta över gods till tåg. Det är vi för. Det är jätteviktigt, men det går väldigt, väldigt sakta. Faktiskt. Och där behöver vi snabba på. Där behöver vi tryck på nationell nivå också. Och där tänker jag också att den andra delen, när Fehmarnbron är på plats, då kommer alla de här systemen belastas ännu mer. Och då behöver vi en ny förbindelse till Skåne. Öresundsbron är fantastisk. När den byggdes så ökade omsättningen och det blev en succé. Nu behöver vi en till. Och där är vi överens om att mellan Helsingborg och Helsingör ska nästa förbindelse byggas. Och det fantastiska med den förbindelsen är också att den kan bruka finansieras precis som Öresundsbron. Och då kan vi också få ett överskott som sen kan generera andra fasta förbindelser. Och där skulle jag också vilja en passus till nationell nivå. Snart är Öresundsbron faktiskt avbetald. Om man tittar på Göteborg och Stockholm så har de sin trängselskatt. Och där tycker vi också att det är rimligt att det överskottet som kommer från Öresundsbron faktiskt återinvesteras i Skåne. För funkar inte infrastrukturen i Skåne, då kommer det inte funka för resten av Sverige. Då kommer vi inte ha Hamburg till Oslo om vi har den här felande länken. Så jag tror att man får inte, när vi pratar om de här visionära sakerna, då får man inte glömma de små delarna i hela systemet. För finns inte de på plats, precis med Västkustbanan, den lilla delen, då kommer det inte funka. Då blir det inte Hamburg i Oslo. Så det är jätteviktiga frågor. Och där kommer vi göra allt vi kan för att faktiskt få till stånd de delarna som saknas i Skåne.
Tack. Yvonne, du får komplettera. Ja, komplettera. För det första vill jag säga att vi är fullständigt överens om hur viktigt det är att vi krokar arm i dessa frågorna och arbetar långsiktigt för dem. Det har vi gjort under flera mandatperioder i Region Skåne. Alla här har kanske inte åkt en vardag på E6:an mellan, låt oss säga, mellan Malmö och Helsingborg och sett, eller ta från Trelleborg upp till Helsingborg eller Ystad för den delen, och sett den trafik som finns på våra motorvägar där det är fruktansvärt. Det händer, på vissa sträckor så är det trefiligt och det händer ju att lastbilar ligger i alla tre filerna. Det är olyckor. Jag kör flera gånger i veckan den här sträckan ungefär. Det är olyckor så gott som varje gång. För att människor i bilarna tar chanser för att komma förbi. För att det är så frustrerande i och med att det går så långsamt på våra vägar. Så att få en infrastruktur där vi får bort lastbilarna från vägarna och får dem upp. Ja, så får godset upp på spår. Det känns ju väldigt prioriterat. Sen så ska jag också säga, bara för att förstärka, att Fehmarn Bält, det står ju och knackar på dörren, den förbindelsen. Och är det klart om ungefär 9 år eller något sådant, så känns det ju som att det är väldigt, väldigt bråttom på den svenska sidan. Vi måste se till att få fram en lösning och vi måste få fram den ganska snabbt. Tack så mycket. Det här tror jag är en bra inledning till ett samtal. Och då vill jag be både Christer och Ted att komma upp igen. Vart tog Christer vägen? Där. Bra att jag inte har tappat bort någon här. Medan däremot Elin Gustafsson tittade ju bara in lite improviserat här men behövde gå vidare till någonting annat. Då är det väl så här, jag är väl inbjuden här därför att Tankesmedjan Fores jobbar dels med den omställning till gröna transporter som vi håller på med i Sverige och dels håller vi på att titta på ur ett ekonomiskt perspektiv med infrastrukturinvesteringar. Hur ska man resonera? Vilka investeringar bör man prioritera, välja och sådär? Ni är ju tämligen samstämmiga om liksom, saker ni vill bygga och sådär och då får jag väl vara den som lite kritiskt ifrågasätter. Liksom. Men vad är det man ska bygga först? Vad är det egentligen som är viktigt? Man kan inte få allt på en gång och så vidare. Så om man börjar så här, är det någon som känner att man vill replikera på någon annan att det var någon som missade någonting? Annars, ni lät tämligen samstämmiga tyckte jag. Nej? Ja. Möjligtvis skulle jag vilja kommentera då på det du sa, Anna, att en kedja är aldrig starkare än det svagaste länk. Och jag tror att det som man inte får glömma bort med Öresundsbron är ju att det är en och liksom endast en port in och ut ur Sverige. Vi har ju en rätt så stor trafik också då ifrån bland annat Trelleborgs hamn till exempel. Men man tillverkar inte järnvägsfärger längre. De sista liksom är redan i trafik. Och jag tror att vi behöver, som med all teknik eller infrastruktur, så vänjer man sig snabbt och blir ganska beroende av den. Och jag tror att vi redan nu också behöver fundera i termer kring vad gör vi om man behöver stänga Öresundsbron eller om den ska renoveras eller saker och ting liksom inträffar och inte heller helt målar in oss på liksom bara en riktning. Då. Så den tror jag också är viktig att ha med tidigt i all planering. Liksom så. Men i övrigt så håller jag med. Det känns som att vi alla är ganska samspelt i den här frågan. Det händer väl redan då, alltså vid extremt väder att man får stänga Öresundsbron. Och i dagsläget så finns det ingenting som backar upp egentligen. Då kommer man helt enkelt inte över. Mm. Passagerartrafik finns fortfarande någon färja, eller hur? Men, ja, bil också. Precis, men det är ju därför det är viktigt att man får till en fast förbindelse till. Även om Helsingborg och Helsingör inte tar just godstrafik så är det också ett sätt för att säkra upp Sverige, att man har flera ingångar in. Och jag tror att den utredning som håller på att titta på just den här frågan som är klar nästa år, att efter den presenteras så måste man komma till skott väldigt, väldigt snabbt efter det som vill tappa mera tid. Alltså min vision är ju att Fehmarn Bält-bron är klar 2028, som vi hoppas på. Då bara flyttar man personalen ner till Helsingborg och Helsingör och fortsätter bygga för att knyta ihop med delarna. Det hade ju varit fantastiskt och ganska effektivt om man får fråga mig. Jag förstår.
Det är ett antal olika som har nämnts här. Vi pratar om Västkustbanan, vi pratar Hässleholm-Malmö, vi pratar Kristianstad-Hässleholm, vi pratar om kanske att förbättra hamnarna. Vi pratar förstås då om fasta förbindelser brukar det pratas om. Alltså det brukar dels pratas om Helsingborg-Helsingör och dels pratas det om metro, då, att bygga ihop Köpenhamns tunnelbana in till Malmö. Jag har sett något idépapper från Region Skåne och där finns egentligen i princip allt detta med. Men om man måste välja, vad är viktigast för att få det här att fungera och kanske utifrån det här då Fehmarn Bält-perspektivet? Om jag ska börja på det så jag tänker två spår. Det ena spåret är ju faktiskt att få bort flaskhalsarna inom Skåne. Prata Västkustbanan, Hässleholm, Lund, Malmö får till det. Det andra spåret kan gå vid sidan om och då menar jag att den fasta förbindelsen Helsingborg-Helsingör kan byggas under tiden och finansieras ständigt av brukavgifter. Så jag tycker inte man ska blanda ihop de här. Och det överskottet som sen kan genereras, den kan man ju sen använda till att bygga soffa eller metro eller hur man tänker den konstellationen där. Så jag tror att man måste göra flera saker samtidigt. Den ena delen är att säkra att man faktiskt kommer in genom Skåne och den andra är att det kommer en förbindelse till. Jag är osäker på om jag då fick ett svar på vilket man skulle prioritera. Det lät som att man skulle prioritera och göra allt ihop samtidigt. Ja, men jag tänker så här. Alltså den ena delen är ju mer statligt finansierad. Den andra är ju mer att man kommer finansiera på sikt med brukavgifter. Jag tycker inte man ska blanda ihop dem för då kommer vi fastna i vilket är viktigast. Jag tror att man faktiskt klarar av att göra de här två bollarna samtidigt. Det kan bli mycket bollar i luften men är vi duktiga så klarar vi det. Men tänker man sig då att på samma sätt som man gjorde med Öresundsbron att bilda någon sorts företag som sköter bygget av en ny Öresundsförbindelse som då ligger kanske utanför statsbudgeten helt och hållet eller... Nu ska jag inte recensera hur vad man tänker och ska komma fram till en utredning. Nej. Men jag tycker en sån lösning här var smaklig om du frågar mig. Ja. Och liksom separera på det sättet, tycker jag. Mm. Någon annan som vill kommentera? Nej, men om jag skulle vilja prioritera, då är det ju Maria, alltså Västkustbanan. Vi har ju på att bygga nu i 30 år på Västkustbanan och vi har inte fått den effekten som vi har hoppats på grund av att vi har 4 kilometer enkelspår. Vi har byggt en tunnel för hur många miljarder som helst. Vi har dubbelspår och vi har sänkt restiden med 7 minuter. Men idag står tågen 15 minuter och väntar vid Maria på grund av att det är enkelspår. Och den investeringen ligger i slutet av planperioden, alltså ska börjas någon gång 28 eller 27-28. Alltså vi måste, och det var det Ted sa, vi måste titta på systemeffekt. Vi måste bygga klart. Vi kan inte hatta överallt och det gör vi väldigt mycket. Vi kan se många olika investeringar där vi har gjort och börjat investera men inte slutfört, vilket innebär att vi inte får någon effekt av den investeringen. Botniabanan är ju en fantastisk investering, men vi får inte full effekt på grund av att vi inte har byggt klart Ostkustbanan. Det är fortfarande enkelspår, så vi får inte full effekt på den. Även de investeringar vi ser runt omkring höghastighetståg, Ostlänken, 15 mil, fantastiskt bra. Men det kommer inte ge någon effekt. Det är för det 15 mil mellan Linköping och Järna och det är ingen sträcka som vi trafikerar, vilket innebär att det kommer inte få någon effekt på systemet. Vi kommer inte öka den totala kapaciteten. Så vi måste bygga klart. Det måste bli hela sträckor för att vi ska kunna få systemeffektivitet. Och där finns ju mycket att göra i Öresundsregionen, bland annat Maria, men det finns andra områden också vi borde bygga klart. Om vi kan fokusera på det, då kommer vi få tid till att bygga ut hela systemet, för det kommer ta tid. Men vi måste försöka nu fokusera på att få full systemeffekt och då måste Trafikverket, tycker jag, få ett nytt direktiv som säger att de ska titta nu i den nya nationella planen om 2 år att man ska investera för att få maximal systemeffekt och det borde politikerna ge dem det direktivet i samband med att de tar fram nationella planen. Då kommer Maria komma tidigt i den nästa nationella planen och inte sent. Och då kommer man inte börja bygga några andra snuttar någon annanstans i Sverige innan man gjort klart det. Det måste det vi göra nu. Annars kommer vi inte få någon effekt av de investeringar vi gör. Mm. Och Maria, bara för att klargöra, det ligger norr om Helsingborgs station, eller hur? Ja, precis. Ja, precis. Bara om inte alla hade. Jag råkar vara född i den församlingen. Så. Men det kan inte alla här vara. Ja, men i vilken så här, man kanske inte får pengar till allting man vill göra med en gång. Finns det sträckor där man kan klara sig med att där man kan öka kapaciteten
Det var vi inne på här också. Det var ju, ja, det var faktiskt Elin som var inne på det, att man också kan öka kapaciteten i det befintliga. Alltså, var kan man göra saker för att kanske få väldigt snabbt få effekt? För just 2028 är ju väldigt snart. Om man börjar planera någonting nu så kommer det inte vara klart 2028. Ja, men det, alltså, till viss del ja. Det finns ju kapacitet kvar i systemet, även om det absolut finns flaskhalsar som är plågsamma och har stor effekt. Det är lite sådär som att släppa en sten i vatten. Att släpper du en liten sten liksom någonstans så blir det små ringar. Den här typen av flaskhalsar, det är som att släppa en större sten. Det blir svallvågor i hela systemet. Och där har vi ju då liksom ett redan inbyggt bekymmer, så att säga, i det att ett godståg på över 600 meter, det är klart att det körs i kapp av X2000. Har man då inte liksom stickspår, mötesspår, dubbelspår, så att den här trafiken kan flyta, ja, men då liksom sackar du ihop hela systemet, och det här kan ju liksom få svallvågseffekter som ger sig uttryck över ganska lång tid då. Så det är klart att genom att jobba med de här lite mindre insatserna, punktinsatserna, taktiskt vara smart kring hur vi planerar trafiken, om vi kan titta på liksom tyngre och längre godståg men istället kanske färre, och sen liksom tillsammans jobba fram exakt hur ska vi jobba tillsammans, infrastrukturförvaltare, operatörerna, då går det att optimera och klämma ut lite till med ganska begränsade egentligen investeringar. Och det är den här liksom här och nu akuta situationen som måste adresseras, tror jag, på det sättet, för det är som sagt åratal fram de här lite större grejerna kommer. Går det att jobba med omkörningsspår och liknande också, eller är det... Ja, det är ju så det går till idag, fast vi kallar det för skogstid i godsjärnvägen. Alltså man får parkera och stå i skogen, och det kostar ju oss ohyggligt mycket pengar, och våra godsköpare kostar det massor med pengar. Men det är ju liksom en överlevnadsfråga för att få systemet att funka, så till viss del liksom ingår det, men vi beräknar ju att någonstans 100 miljoner kronor per år kostar Green Cargo i att bara stå still i skogen och släppa fram passagerartåg. Och så ser liksom samhällsnyttokalkylen ut. Man kan säga vad man vill om det, men vi delar anläggning och systemet måste funka, så att i någon mån måste vi också hela tiden samsas och vara vuxna. Längre och tyngre tåg, längre och dubbeldäckare och så vidare. Alltså, finns det sådana varianter för att pressa ut mer kapacitet? Nej, men som Ted säger, det finns inga mer tåglägen att, om man tar från Stockholm då, som är det nuvarande navet som kanske kommer flyttas då. Det finns inga tåglägen söderut i peaktid. Och det finns inga tåglägen norrut in i Stockholm i peaktid, vilket innebär att vi måste köra större tåg. Gods tyngre. De tågen vi kör, snabbtågen, kommer att ha 370-380 platser, möjlighet att multa, så vi kommer upp mot 800 platser. Så vi måste se till att vi utnyttjar den kapaciteten som går på infrastrukturen maximalt, och då måste vi köra längre och tyngre tåg. Och det måste vi investera, och vi måste också prioritera. Alltså, mindre tåg har ju idag i samband med tågplaneringen en lägre status, så det tror jag är ännu viktigare att man verkligen förvissar sig om hur många passagerare det är på varje tåg, hur tunga tågen är, för att kunna få rätt prioritet nu när vi har en bristande kapacitet. Det är inte så att vi har kapacitetstaket framför oss. Kapacitetstaket ligger bakom oss. Vi har redan passerat kapacitetstaket, och det är ju egentligen en av de anledningarna till att vi inte har så robust trafik och punktlig trafik. Vi producerar förmodligen 30, förmodligen 40% mer på vår infrastruktur än Schweiz, Österrike, de här, som man säger, framgångsländerna är inom järnväg. Och den punktligaste dagen i Sverige brukar vara antingen på midsommardagen eller någon annan julledig helgdag. Därför då har vi 30-40% lägre trafik. Och då kommer vi en bra bit över 95% punktlighet omgående på grund av att det är mindre tåg. Så jag tror att det är många saker vi kan jobba med för att kunna liksom hantera det. Digitalisering är en annan sak, för att kunna vara ännu mer noggranna med i vår produktion, för att inte få ut fordon som går sönder om vi använder digitalisering och kopplar upp våra tåg, så vi kan få förebyggande underhåll istället för avhjälpande underhåll. Så det är många, många olika saker vi kan göra för att få bättre kapacitet. Men grunden är ju att vi måste investera i nya stambanor. Vi kommer inte kunna lösa detta över tid.
Och jag menar, när Fermabelt öppnar så kommer det bli enormt mycket mer trafik. Och börjar inte vi i Sverige och politikerna titta på det nu, då kommer vi stå här om 7-8 år och säga att vi kommer inte kunna köra över till Köpenhamn, och vi kommer inte ha tillräckligt mycket kapacitet in mot Köpenhamn från Sverige, och vi kommer inte kunna utnyttja Fermabelt. Så det är sådana frågor som man måste titta på nu. Annars är det för sent. Jag tycker det är intressant att ha tagits upp här också att använda avgiften från då Öresundsbron till, för det är ju precis som det var du som sa, Anna, att det har man ju utlovat, den trängselskatt då som finns i Stockholm, den går ju till staten, men det var en deal i att liksom få det här att politiskt leva, var att ja, men pengarna ska gå tillbaks till Stockholmsregionen för att satsa på infrastruktur. Och det kan jag då ju ett nationalekonomiskt perspektiv säga att det där är alltid jättedumt att liksom knyta upp och öronmärka pengar. De pengarna kanske skulle användas bättre till skolan eller integration eller något annat. Liksom. Men det finns ju en politisk verklighet också där man liksom för att man måste kunna motivera varför man gör vissa saker. Men här vill man göra det i efterhand då. Det var inte utlovat så. Det är ju, bron är byggd och avgifterna finns där. Det är ju, bron är ju byggd för statliga pengar, inte för Skånes pengar. Men jag ser, kan ni liksom ändå förstå logiken lite grann, men hur resonerar ni och hur tänker ni försöka motivera detta för staten att pengarna borde gå till er? Jag tänker också att det finns ett enormt stort infrastrukturbehov i hela Sverige. Och det är klart att det är vi 21 regioner som nu tävlar om att få regeringens ögon på oss. Och för att avlasta det här så tycker jag det är en smakfull sätt att faktiskt betala tillbaka någonting till regionen där vi är ändå en så pass stor både transitregion men också inkörsporten till Sverige. Och om det är nu som Christer säger att navet flyttas från Stockholm till Köpenhamnsregionen, då är det ju ännu viktigare att vi faktiskt kan fastera de här transporterna som går in och ut från Skåne eller från Sverige. Och sen så tycker jag också att då har man ju också sagt att ja, men då har ni ju fått er pott. Använd den klokt för att rätta till de här infrastrukturproblemen som finns i Skåne. Då har man ju fått den tilldelningen och kan fokusera på andra delar av Sverige. Man kanske också behöver täppa till flaskhalsar som ger stor effekt. Mm. Yvonne? Nej, men det är ju inte för Skånes skull vi behöver ha exempelvis fler förbindelser, utan det är för hela Sveriges skull. Vad händer om hela systemet krackelerar? Att vi blir tvingade att stoppa visst antal lastbilar vid gränsen för att vi klarar inte av att ta emot fler. Det drabbar ju resten ute i Sverige. Så jag ser det absolut inte som ett Skåneprojekt, utan detta här är ett Sverigeprojekt och i förlängningen ett Europaprojekt. Men både jag och Ted lyfter ju ett område som vi kämpar med hela tiden. Det är ju att kunna få köra i Danmark. Det är inte odelat enkelt att få kapacitet i Danmark. Jag tror att ni har större erfarenhet än vad vi har. Men jag tror att Skåne politiker måste hjälpa till gentemot de danska politikerna för att vi ska kunna få möjlighet att kunna köra genom Danmark eller köra i Danmark. Det är inte självklart idag. Vi kör ju till Köpenhamn, vi vill fortsätta till Odense, vi vill flytta till Åhus och vi vill fortsätta nu att etablera oss i Danmark inför Fermabelt. Och vi ser att det är ett behov av resande från inte bara Köpenhamnsområdet men längre in i Danmark, upp i Sverige och åt andra hållet. Men då måste vi få hjälp av politiker att trycka på i Danmark och skapa det Greater Copenhagen. Då måste vi alla operatörer få köra i Danmark. Annars kommer vi inte kunna skapa det här. Så en uppmaning till alla ni som jobbar med den frågan, den måste upp på bordet och den måste diskuteras nu. Annars kommer det inte finnas kapacitet och möjlighet och tillåtelse för oss att köra i Danmark. Därför de är inte avreglerade och DSB har avtal med staten fram till 2025. Nu diskuteras det om den ska kortas ner, men nu är det fortsatt att DSB har ensam rätt på att köra på dansk infrastruktur. Och den måste ju förändras, annars kommer vi inte kunna börja bygga den här trafiken som vi alla hoppas på. Mm. Om man tänker sig att det är Köpenhamn som är hubb, då kan man ju tänka sig att DSB skulle vara ganska intresserat av att köra till Sverige. Absolut. Den delen också. Ja. Det måste väl gå i båda riktningar antar jag, om man ska komma överens. Ja, vi har väl 40 operatörer i Sverige som trafikerar vår infrastruktur, om det blir en till. Gärna. Det kommer bara stärka järnvägsbranschen ännu mer och vi kommer få ännu mer godsköpare som väljer järnväg och passagerare som väljer järnväg och inte flyg. Mm. Alltså vi har ju, hur många procent andel har ni av godstrafiken? 50. Totala med lastbil och alltihopa.
Ja, det är ju i runda slängar 24-25%. Ja, vi har 17. Så vi har 80% marknad som vi idag inte attraherar. Det är ju den vi i järnvägsbranschen måste stärka oss. Och då behöver vi ha fler aktörer, duktiga aktörer, aktörer med olika produkter för att vi ska kunna attrahera dem. Mm. Så vi ska ju inte slåss om de här 20% vi har. Vi ska ju slåss med de andra. Så DSB är välkomna om de vill köra i Sverige. Inga problem. Och jag tänker väl också, alltså, lite för att koppla tillbaka till det, Yvonne, att vad är alternativet? Alltså vi är ju såklart, liksom, om inte tågkramare, men såklart representerar liksom tåget och tror på tåget och tycker det är viktigt. Men som godsoperatör så förstår jag att det liksom är ett större ekosystem och det finns massor med olika transportslag som måste fungera. Men återigen, vad är alternativet? Vi behöver liksom bygga 15 filer för att få plats med den motsvarande lastbilstrafik som krävs. Och det är fortfarande Öresundsbron som liksom blir någon form av flaskhals. Vad kostar det att elektrifiera både fordon och vägar? Det tycker vi är liksom bra och intressant. Men det finns redan ett elektrifierat alternativ. Liksom 95% av det transportarbete vi utför är elektrifierat och det kallas för järnväg. Så att det är oerhört viktigt, tror jag, liksom att nyansera den här debatten. Nästa del är liksom energieffektivitet. Vart gör elen bäst nytta? Alltså det kommer vara massor av dimensioner som liksom läggs på varandra. Och jag tror, oavsett om det handlar om liksom att bygga eller hur man finansierar, men du är inne på en väldigt viktig sak, tror jag, Anna, att det är... Vi behöver göra flera saker samtidigt. Vi behöver liksom vara parallella i vårt tänk snarare än liksom att en sak i taget. Men vi måste också liksom bli klara. Men vi måste hålla fler bollar i luften. För ganska snart så kommer det kanske vara elbrist. Hur får vi tag på fossilfri el? Var ska den gå? Vart gör den bäst nytta? Ska vi bygga vägar? Och det är den liksom största farhåga jag har. Att vi blir liksom lite så där halvfärdiga med allt och fortfarande står och stampar. Och det vore ju oerhört olyckligt. Mm. Jag tycker alla kan ta med sig en jämförelse. En dubbelspårig järnväg motsvarar en 15-filig motorväg. Och jag tror inte vi vill ha 15-filiga motorvägar som rusar genom Skånes landskap. Det är den skillnaden vi har och jag tror inte vi kommer kunna hantera den ökade kapacitet som vi behöver. Därför Sverige växer ju. Vi blir ju 20% fler under en 20-årsperiod. Vi kommer ju snart vara 11 miljoner. Om 9 år är vi 11 miljoner. Jag är van vid att vi var 8 miljoner, men nu är vi 11. Vi är på väg mot 12 miljoner. Då kan vi inte ha 15-filiga motorvägar att segla genom Sverige. Då måste vi ha järnväg som avlastar järnväg, eller bilnätet. Mm. Trots allt är det ju nu så, för du säger, det är kostnader med att elektrifiera och så vidare, men alldeles oavsett så kommer det ju av klimatskäl så kommer man ju att elektrifiera fordonstrafiken, antingen elektrifiera eller köra över att man kör med biobränsle i den utsträckning det räcker. Hur påverkar det kalkylerna? För det gör ju idag är ju ändå ett argument för järnväg är ju att det är i princip klimatneutralt. Men om vi om 15 år kanske kör då bilar och bussar och lastbilar på det befintliga vägnätet som är väldigt omfattande på el. Hur ska man resonera? Jag kan gissa här, men jag är också mycket nyfiken på från politikens sida hur man ska resonera liksom, om man har lite längre. Det här är ju väldigt långsiktiga investeringar, kanske 100-åriga investeringar om man pratar järnväg. Ja. Jag svarar. Ja, du får jättegärna börja. Ja. Absolut. Det måste att bil och lastbil ska bli elektrifierat, självklart. Men det mest energieffektiva transportslaget är trots allt järnväg. Och det som Ted tog upp, det är ju över tid ett problem att skapa så mycket elektricitet för att kunna hantera allting. Men oavsett om det är en elektrisk bil eller en bensin eller diesel så behöver man ändå bygga 15-filiga motorvägar. För bilarna blir inte mindre för att de blir eldrivna. Och vi kommer inte kunna hantera den mängden av bilar i till exempel Stockholms stad eller i Malmö. Det kommer inte finnas en möjlighet. Så tåget har sin naturliga roll oavsett om lastbil och bil blir elektrifierade. Och det är ett måste. Men det finns så många andra olika effekter med järnväg. Yteffektiv och energieffektivitet är överlägset annan transportslag. Mm. Och det är, självklart har ju tåget en roll. Men frågan är ju, om man ändå står och väger mellan olika investeringar som verkar ungefär, liksom, den här är viktig, den här är också viktig. Blir det ändå inte så att
det kommer, själva viktningen blir lite annorlunda. När men jag tror vi måste agera här och nu. Jag menar, vi har, precis som Ted sa, vi har en transportslag som är elektrisk redan nu. Om vi ska byta ut alla våra bilar som finns i Sverige, vad är en genomsnittslängd på en bil? Jag tror det är 17 år. Det kommer ta liksom väldigt lång tid att byta ut hela flottan med till elbilar. Så vi måste agera just här och nu. Och naturligtvis kommer det komma vara elbilar, och detta är ju liksom ett sammanhängande system. Man kommer ta tåg i vissa sträckor, vi kommer fortsätta flyga och vi kommer fortsätta ta bil. Så här tror jag vi måste bara använda de olika transportsätten där de är mest effektiva. Precis, jag håller med där, för jag tänker att ibland blir diskussion att man gör varken det ena eller det andra och så ställer man saker mot varandra och så fungerar det ju inte. Om man pratar om elbilar eller bussar som går på el, kanske man kan använda dem ute i landsbygden där man inte har tåg på det sättet som kan transportera människor. Alltså jag ser på sikt längre fram att prata om självkörande bussar som är ju väldigt ett hett område. Där kan man också använda det i landsbygden och även spara personalkostnader och så vidare. Man måste ju liksom komplettera teknikerna med varandra istället för att ställa dem mot varandra. Och det tror jag vi måste fundera på när vi har de här debatterna också, så det inte blir tåget mot flyget eller elbilsindustrin mot tåg och så vidare, utan alla behövs, och lyckas vi ändå ha en harmoni mellan dem så kommer vi få en balans när man ändå får plats allihopa på vägarna men ändå kan bo ute på landsbygden och kan köra godsen på tågen och ha en bra export- och import stråk i just den här sträckan vi pratar om. Nej, för i den bok vi nyligen gav ut så konstaterade vi att Trafikverket räknar fortfarande med att, kanske realistiskt som du säger, det kommer ta lång tid att liksom ändra fordonsflottan vi har. Men samtidigt finns det ett politiskt mål att 2030 så ska vi ha en fossiloberoende fordonsflotta, vilket då är definierat som en viss procent man ska ha fått ner utsläppen. Så det finns ju någon sorts, det påverkar ju ändå beräkningarna i vad som är samhällsekonomiskt lönsamt och vad man bör prioritera. Alltså, hur ska man resonera? Borde Trafikverket resonera som att ja, men det här kommer ta sin tid, det kommer bli väldigt dyrt att elektrifiera, det kommer nog ändå vara järnväg som gäller rätt lång tid fram i tiden och är prioriterat? Eller ska man tänka att ja, men politikerna kommer nog sätta in olika åtgärder? Jag hörde Per Bolund här i söndags sa väl att vi ska göra jättesatsningar på biobränsle och annat och vi ska nå de här målen 2030. Hur borde Trafikverket resonera? Vilket är rimligt? Alltså det är ju en jättesvår fråga att svara på hur de ska resonera, men de är ju egentligen utföra utav de politiska besluten, tänker jag. Och om man då beslutar vissa saker politiskt, då måste man också förmedla det trafikverk som de kan utföra och få realistiska förutsättningar för att göra det. Annars är det inte heller ansvarsfullt att fatta beslut politiskt. Så jag hoppas ju att man på regeringsnivå fattar kloka politiska beslut som påverkar det här åt rätt håll. Och jag tror väl också, precis som du säger, alltså det är ju en omställning som krävs. Och återigen, alla transportslag kommer att behövas. Det handlar om att använda dem smart och klokt där de gör bäst nytta. Och jag tror väl just att det kanske handlar om en mer tydlighet i just liksom direktiven till de som ska genomföra. Alltså vad gäller för Trafikverket, vad gäller för marknaden. Och det är klart att liksom en omställning innebär ju förändringar. Men där tror jag, liksom, precis som du är inne på Anna, att liksom, är det det ena eller det andra? Är det antingen eller? Jag tror ju snarare att ett tunnelbanesystem sväljer fler resenärer än att alla ska ta sin egen bil. Sannolikt kanske liksom inte varenda bil som idag drivs på icke-fossilfritt kommer ersättas av en elbil, utan genom smarta lösningar och liksom en förtätning av staten, av städerna liksom, och yteffektiva rälstransporter, ja, då kommer man liksom kunna plocka bort kanske en hel del bilar. Så att det är den där typen av förändring snarare än att man liksom byter en kloss mot en annan som måste till för att det här ska fungera, om vi verkligen menar allvar med att vara fossilfria som nation 2045. Yvonne? Ja, så pratar vi nu infrastruktur och att vi kanske ska gå över till mer elanvändning, så borde vi prata hur vi ska klara av effekten, alltså eleffekterna. Vi har ju en infrastruktur som verkligen skulle behöva insatser när det gäller vår energi också. Så jag föreslår då att ska rikspolitiken ge ett uppdrag, så bör man också titta över våra energisystem, och nu menar jag elen,
på ett mycket mer gediget sätt än vad som är gjort nu. För där har vi ju, även nu har vi ju problem. Alltså, vi i södra Sverige kan ju komma och stå med en elbrist så småningom om vi inte gör någonting. Och då kan vi inte fortsätta att bygga ut till något som slukar ännu mer el om vi inte gör något. Mm. Men jag tror också att vad vi behöver, det är lite mer framsynta och väldigt modiga politiker. Därför om vi ska diskutera samhällsekonomiska kalkyler och effekter och lägga in allting i Excel-ark för att kunna få ett rätt svar vad vi ska göra, då kommer vi aldrig kunna ta de här stora investeringarna. Då kommer vi stå på samma ställe hela tiden. Och jag vet bara, vi gjorde bara ett räkneexempel på Öresundsbron. Om vi har lagt in den i Trafikverkets samhällskalkyl, då hade vi inte haft en Öresundsbro idag. Mm. Och vi kan ta upp flera exempel på stora investeringar som är gjort som inte i kalkylen har varit samhällsekonomiska lönsamma, men blir det över tid. Och generellt så underestimerar Trafikverket alltid resande effekten i alla sina kalkyler. Och vi tror jag ser en helt annan resande ökning än vad Trafikverket gör om man tar inte in alla effekter. Så jag tror att vi behöver ha lite modiga, framsynta politiker som vågar sätta ner foten och säga nu gör vi det här. Hela Europa gör det med höghastighetståg om vi bara tittar på det. De investerar i höghastighetståg, de bygger tunnlar för hundratals miljarder, de investerar i godsstråk över hela Europa. Men Sverige står stilla utifrån det perspektivet. Så nu måste vi få beslut, annars kommer vi komma in i en situation som vi inte kommer att hantera. Så lite modiga politiker, jag vet inte hur många är här inne som är politiker som kan ta de besluten, men jag hoppas det är någon som hör det, för nu måste vi göra någonting. Vi kanske skulle ha haft någon från Trafikverket här också som fick försvara sig. Nej, men det är inte Trafikverket, de kommer göra det som uppdrag från politikerna. Ja, jo, men de gör ju sina beräkningar. Men jag tror att det ska nog jag ordna någonstans, kanske blir i Stockholm, det kanske blir någon annanstans, att prata lite med Trafikverket och liksom höra hur man, jag förstår att man har väldigt olika syn på hur man borde räkna och vad som ingår och att man inte alltid räknar. Så är det. Jag skulle vilja avsluta med en fundering om, skulle man kunna skjuta till finansiering för att få saker gjorda snabbare? För det är ju många saker som ni skulle vilja ha samtidigt. Och ett sätt är ju att helt enkelt höja banavgifter under en period och i vissa områden och så vidare. Och på det sättet håller man ju dels nere trafiken och dels får man in mer pengar till investeringar framöver. Ett annat sätt är ju att skjuta till helt enkelt från kommuner eller från regionen. Skulle det kunna vara aktuellt att göra olika saker för att snabba på? Ja, om vi börjar då med banavgifter så känns det ju lite så här som man pratar egen sak nu. Det hade varit omöjligt om du sa höj banavgifter. Men jag tror att en väldigt viktig del att liksom förstå kring banavgifterna. Sverige har ju haft historiskt liksom låga banavgifter jämfört med resten av Europa. Och det har ju funnits ett tydligt liksom politiskt beslut att höja banavgifterna över en period fram till 2021. De senaste 10 åren har banavgifterna ökat med över 300%. Det innebär att vi betalar ungefär 380 miljoner spänn varje år i banavgifter. De här pengarna, de tar vi ut av våra kunder. Och då får man ställa sig frågan att tror man att det accelererar eller bromsar en flytt ifrån väg till järnväg? Särskilt då med tanke på att det man betalar för inte blir särskilt mycket bättre, utan det handlar liksom om kapacitetsbrister, bristande punktlighet, bristande robusthet i systemet. Så att någonstans så behöver man nog också vara liksom lite nykter i just den diskussionen kring att alltså godsägaren och transportköparen eller resenären, de är ju inte dumma. För de handlar om att få en fungerande lösning. Det är deras supply chain, det är deras konkurrenskraft det handlar om. Och jag tror att det skulle vara direkt skadligt faktiskt att liksom ge sig på att ytterligare försöka höja banavgifter. För att det kan istället sluta med att det är ännu fler lastbilar på vägarna. Och det är rimligen liksom det sista vi vill då. Kommun, region, skjuta till pengar? Med tanke på hur det ser ut rent ekonomiskt i många kommuner och i många regioner så skulle jag säga att det är i stort sett omöjligt med tanke på hur det ser ut. Men däremot har jag varit öppen för en diskussion om i många andra länder får man ju betala en vägavgift när man kör genom landet eller där på semester och någon årlig
någon årlig kostnad. Det är kanske något sånt man ska titta på. Så att när man semestrar i Sverige kanske man får betala 500 kronor. Jag tror det är 30 Schweizerfrank när man kör genom Schweiz. Och då gäller det för hela året. Så det är ingen orimlig kostnad. Men det är ju ett sätt att faktiskt att man får vara med och bidra till att man sliter på vissa vägar. Vi vet om att Tyskland har ju de diskussionerna också. Man har det i Österrike, man har det i Ungern, man har det i de flesta länderna. Så jag tycker att en sån diskussion borde vi absolut ha i Sverige. För att se vad skulle vi kunna ha för rimlig nivå. Klockan är dags att avsluta faktiskt. Så jag tycker det här var, vi hann med rätt mycket och prata om olika tänkbara förbindelser och prata om varifrån pengarna ska komma, prata om den teknik som utvecklas i framtiden och hur det påverkar och eventuell konkurrens från DSB och annat. Jag tycker vi har täckt in det mesta för att vara en introduktion. Sen finns det förstås jättemycket mer att fundera på här. Så jag hoppas att det här var intressant för er publiken och se vart tar den här utvecklingen vägen. Tycker det ska bli jättespännande att se om de verkligen nu kommer igång här i höst med Fehmarnlänkbygget. Och tack så hemskt mycket för intressanta inlägg från er allihop. Och tack publiken för att ni kom. Tack. Tack.